diamanter her. Ja, men... Åh, svinn. Nei. Ja, men det är inte sant, mappa. Har du suttit och väntat? Jag har satt och väntat. Jag löp faktiskt in och så tänkte jag, nu kommer säkert han jag sköt på där nere. Han kommer säkert snart. Så snudde. Ja, det är konstigt.